في القطار. På tåget. På tåget. هل هذا هو القطار إلى برلين؟ Är det där tåget till Berlin? Är det där tåget till Berlin? متى ينطلق القطار؟ När avgår tåget? När avgår tåget? متى يصل القطار إلى برلين؟ När kommer tåget fram till Berlin? När kommer tåget fram till Berlin? أتسمح لي بالمرور؟ Ursäkta, kan jag få komma fram? Ursäkta, kan jag få komma fram? أظن أن هذا مقعدي. Jag tror att det här är min plats. Jag tror att det här är min plats. أظن أنك تجلس على مقعدي. Jag tror att ni sitter på min plats. Jag tror att ni sitter på min plats. أين عربة النوم؟ Var är sovvagnen? Var är sovvagnen? عربة النوم في آخر القطار. Sovvagnen är i slutet av tåget. Sovvagnen är i slutet av tåget. وأين عربة الطعام في المقدمة؟ Och var är restaurangvagnen i början? Och var är restaurangvagnen i början? أيمكنني النوم في السرير الأسفل؟ Kan jag få sova nederst? Kan jag få sova nederst? أيمكنني النوم في السرير الأوسط؟ Kan jag få sova i mitten? Kan jag få sova i mitten? أيمكنني النوم في السرير العلوي؟ Kan jag få sova överst? Kan jag få sova överst? متى نصل إلى الحدود؟ När är vi vid gränsen? När är vi vid gränsen? كم تستغرق الرحلة إلى برلين؟ Hur lång tid tar resan till Berlin? Hur lång tid tar resan till Berlin? هل سيتأخر القطار؟ Är tåget försenat? Är tåget försenat? هل لديك شيء للقراءة؟ Har ni något att läsa? Har ni något att läsa? هل يمكن الحصول هنا على طعام وشراب؟ Kan man få något att äta och dricka här? Kan man få något att äta och dricka här? أيمكنك إيقاظي في السابعة صباحاً؟ Skulle ni kunna väcka mig klockan 7? Skulle ni kunna väcka mig klockan 7?